Alltså du ska filma idag. Hallå ja. Catching apan. Nej, vi filmar inte mitt lösenord nu för helvete. Va? Lägg av! Jag sitter och spelar Malmström. Ett sånt asteroidspel. Och så ska jag gå och hämta en kaffe och en bondkaka. Kolla en asteroid på mig. Dör! Nej! Där dog. Där dog han. Pausbild här. Kaffe. En middag har vi nu 17.30. Efter middagen så har vi intervju. Jag vet inte med vem. Sen så har vi en förfest hos en vinnare som heter Henrik Andersson ska det nog vara. Och det ska vi även spela live för honom och hans vänner. Och sen är det en intervju till. Och så går vi på, ja klockan 8 är den intervjun och sen går vi på scenen halvtid. Och sen klockan 23.00 klara för dagen. Danne, ja. Du får inte vara i våran lås. Du får inte vara i min lås. Nej, men jag är inte din. Nej, just det. Gå ut. Du och Stam har lås. Ja, du får ta min lås. Som jag säger. Att jag gissar det. Nej, få hit så ska kolla. Få hit så ska jag kolla. Så kolla. Ja. Om jag ska skicka iväg en bild. Det har inte varit så här förut nämligen, men sen är det plötsligt. Alltid high score. Vad fan är det rövare? Nej, men är det du som signar? Nej, det är det. Vad är detta för något? Fire! Det är för roligare än någonting.